Längst ut i kopplet så kommer det in en person till i gruppen nämligen. Ja. Fram med det då. Leder lite tätare. Så. Låt henne vara bara. Hon får göra vad hon. Du tar ett varv till här runt publiken så att alla är med. Så ska jag ta den bitstocken. Kan du bara hålla den i halsbandet lite? Du backar
jag en liten bit. Mm. Slå den här i backen 3 gånger. När jag håller den åt sidan, då släpper du henne. Ja. Då kan du kalla in henne där. Adjo! Det var bekvämt höjd när man skulle göra det. Vad är så roligt? Vad är så roligt? Och släpp! Ja, tack. Koppla på näsan. Underbart.
Jag har satt ju likadant. Det är lite svårt att använda läsa. Alltså? Ja. Nej, jag testar mina två i mat. Jo, så här när man försvinner så. Mm-hmm. Så ser man ju tyvärr ofta på sökhundar också. Ja. Alltså har du ett öppet område så ser man att de är inne i nästa. Och sen kommer det. Mm. Det är stopp där. Och så ser du att den är väldigt skarpa här. Precis. Mm. Jättebra! Går du att leka med den? Ja, nu kan du ta en i kopplet och komma till mig här. Ja, jag vet inte. Promenera lite. Nej, jag ska inte ta honom. Du håller till höger sida av målet. Ja, väldigt kymmelig. Det regnar. Ja. Jaha. Ja, jag tror att man känner det. Jag tänkte att jag hade väntat. Men jag tänkte att vi inte behöver rätta med. Jaha, vi såg imorgon. Kan du vända det? Men vad säger klockan 12 idag? Jag finns på ett sätt. Ja, jag måste inte ta. Nej, det är inte lätt, hör du, lilla gummor. Jag har nog fått fixa när man hör dem innan man säger det. Ja, det är det. Man kan smyga sig man har det är skogen här. Ja, så jävla stor. Ja.
Ja, koppla loss. Jättebra. Kom fram och ta gången. Hon är jätteduktig. Jag kanske skulle komma till dig. Så kan du komma till mig här. Du gillar mössan. Kan du vända där och komma tillbaka? Jättebra! Ja, precis. Jag ser det där någon minut. Ja, precis. Tills du andra borta först. Vi har ni där borta, hon löser mig. Ja, ja, ja. Man får ta alla chanser man kan. Jätteduktig. Ja, mycket. Supertrevlig avslutning på dagen. Vad roligt. Jättemysigt. Och ändå löper hon. Ja, riktigt trevligt. Kanske. Samarbetet med den här bitstocken till att börja med här. Så får vi kalla flera gånger på vaccinet. Det gör ni inte till testera. Utan då tycker hon, nej. Den är min. Den är min. Den vill jag behålla. Sen har man ju idag någonting som säger att kanintänderna ska vara över bitstocken för att man ska få full bett, alltså fem. Men vi har insett att det är mer full käft än vad hon har, det går inte på. Sen är bitstocken för stor att hon ska få över sina kanintänder, så vi har satt femma. Därför det är full bett. Och hon håller för inga omtag, sitter och hon gör sig riktigt, riktigt dumt. Men vi verkligen har den här tariffen och slita ifrån testledaren. Jättebra. För följandet så är hon målinriktad och hon bromsar in. Sen tar det lite tid innan hon griper. Griper hon och släpper. Uthålligheten så jobbar hon 30 sekunder. Sen tyckte hon att nej, jag fick inte tag i den och så letar hon efter något annat istället. Vi tycker att hon är socialt självsäker i alla situationer. Människor är en ganska trevlig bekantskap tycker hon. Och hon litar på oss. Hon är socialt nyfiken. Hon tar kontakt själv. Och bjuder upp mot folk. Socialt samspel däremot. Så ser vi ju att det finns, alltså hon svarar, men hon bjuder inte in själv. Det är min hund. Ja. Handlingsförmåga, ja, hon handlar emot objekten genom hela testet. Precis som man vill att det ska se. Och vi tycker att hon har en anpassad intensitet i förhållande till vad det som händer. Koncentrationen. Det är vid ett tillfälle som hon tappar koncentrationen, det blir graven. Ja. Där blir träden en vägg för en. Ja. Så där måste hon liksom få utrymme som ställer. Hon har snabba avreaktioner genom hela testet. Hon har inga negativa minnesbilder. Och minnesbilder hon har inte så många. Hon är helt orädd genom hela testet. Hon har en väldigt positiv grundinställning till världen i allmänhet, vilket visar sig på släden
Han säger att men den kan ju inte vara farlig, jag kan inte behöva bli arg här. Så står han lite på svansen istället. Så att någon aggressivitet... Vill ja, du gå lika med den igen? Ja, någon aggressivitet har vi ju inte. Det här räcker inte riktigt för att jag ska gå fram själv, överallt. Det är inga reaktioner på stoppen. Våra in- och nedbeteenden har vi inte sett. Det är de här hundarna som går in och talar om att okej, okay, jag kan acceptera att du rör mig. Men gör något misstag så kommer du göra upp. De gör inget, men de talar om att hit men inte längre. Det har vi inte sett på henne. Första delen har hon fått ihop 136. Andra delen 398 och sammanlagt 534. Väl godkänt. Jag har blivit pizzatingen! Jag har blivit pizza! Jag har blivit pizza!